Okej, vi ska åka dit. Okej. Då åker vi dit nu. Ska vi det? Ja. Såklart ska vi det. Visst? Ja. Såklart, jag vet inte vart den. Jag glömde vart vi heter. Kanske till Torsjuras. Aldrig där, du måste stänga. Då ska inte vi köpa någon. Hallå mannen, du ska också följa med. Vad? Jag ska köpa en gitarr. Men då ska du köpa. Det är dig själv. Nej, du ska köpa. Vad ska köpa? Du ska köpa en rock'n'roll gitarr. Jag ska köpa. Du ska bara rock'n'roll. En AC/DC gitarr. Va? En AC/DC What? Vad är det för docka? Vad är det för docka? Ursäkta. Nej, du får leka med den där. Sen är kyrkan där borta. Kyrkan finns. Visst är kyrkan där? Ja. Den tar min bör. Hitåt så ska vi svänga. Vad fixar de där? Vart? De fixar de gör. Här var bebis. Du tycker om... Ej! Jag tycker om kolla bröd. Vad gör du mot mig? Ursäkta, det var inte snällt. Vad gör du där? Ursäkta. Vad tänkte du på? Nej, nu är vi framme. Nu är vi framme. Herbarie, ser ni det? Herbarie. Det står herbarie. Ja, vi kan gå här. Titta! Han är en sån faktiskt. Okej. En till gubbe. Ja. En till gubbe. Nu var jag bara en här. Titta, det är en till, ja. Kom, Marke. Titta! Kanske. Det här är Linneas hästkastanj. Oj. Linneas samlingar. Titta!
Sverige. Vad står det? Flora. Vadå? Flora. Svetsia. Här var de finaste. De har inte skrivit något. Den är väldigt kort. Oj. Uh-huh. Nej, du får inte ta den. Du får inte ta den. Människor, här är apor. Apor. Ja. Hallå! Så tokiga fötter. Kolla vilka tokiga fötter. Vi tittar på tokiga fötterna. Mamma, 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 mamma. Vilka tokiga fötterna. Som riktig apa, de går såhär. Mm. Man spelar och tittar på att man är stor. Nu går vi på ett annat hus. Ja. Den. Ja, okej. Oj, vad luktar det? Kom in. Det luktar som en blomma eller? Det tror jag, men vi ska försöka titta här först. Man, kom! Oj, titta. Oj, my god, golvet är så vackert. Det stoppte. Kom, kom, Mark. Så här låser den. Ja, titta vilken gammaldags spis. Titta, titta, de är så vackiga och så ner, vackiga och ner. Vet du, det är så konstigt. Det känns att jag håller på att titta runt. Wow, det finns olika blommor med bilder. Mm. Oh, här finns det fönstret. Här är det. Jag har också varit här. Får vi se? Vad finns? Titta, massor. Men titta, här grillar de kanske. Nej, det här är spis och det blir varmt i... huset? Ja, om vintern. Aha. Var det vinter då? Såklart, men det är inte öppnat. Nej, det går inte att öppna. Den är gammal. Nej, det finns en sån. Mm. Jag vet inte hur öppnar man den. Nej. Okej, ska vi gå på andra sidan, Vicky? Ja, andra sidan. En till! Wow, en till! Kom! Ska försöka gå på trappan. Nej, kolla. Det är inte bra. Kolla. Titta. Titta, man kan inte gå. Man kan fastna. Nej, det går inte. Det går inte att gå upp. Vad är det här? Wow, de målar! Jag får måla. Klar! Klar! Du får inte röra med händerna, tänk om det ramlar. Jag vet att det låter bara. Och titta på den där dörren! Okej, här står det parken. Det är parken. Där, ja. Var finns det? Där ska vi gå senare. Kom, vi ska gå runt. Vi tittar på parken. Nu går vi till parken. Nu går vi till parken.
vitt. Var det där eller? Ja, det var låst dörr. Fast sen kunde... Kom! Det var den här. Mm. Var det roligt? Ja. Kom, Vicky. Hej då, vi ses nästa gång!